going? Can I make it now? Come on then. Det är kottorna på det här. Det här kan det kallas Africa's worst road. Eller hell road. För tillfället är rätt bra. Går i 30. Tuffar på bra. Inga konstigheter. Albin har långt framme. Niklas vet vi inte vart han är. Bakåt. Den här vägen ska pågå i 40 mil. Det här man får punkteringarna. Det här man kan vara beredd på att bli rånad i alla fall. Och bensinen kanske inte räcker. Så det är spännande. Mycket spännande. Slå bra. Inga konstigheter. Raggarvägen brukar kallas det här. I byn. Hej!